Ja, alltså, som alla andra så känner jag mig inte övertygad om att jag är accepterad vad jag än gör. Alltså, man ska ju känna sig fullständigt förbehållslöst älskad. Hallå, öppna! Nu räcker det! Hallå, jag behöver släppa ut mig! Vad menar han med det? Konstigt. This is a journey into sound. A journey which along the way will bring to you new color, new dimension, new value. Ögonen, nu gäller det att lätta på mössan.